Hej, jag tänkte visa hur man gör det här armbandet. Och det blir jättefint tycker jag. Och till det här behöver du, här hade jag ju rosa. Jag ska ha gula den här gången. Och där behöver jag 30 stycken gummiband. Här vid det lila ska jag ha rött den här gången. Och där behöver jag 66 stycken gummiband. Sen här ute i kanterna har jag suttit på såna här typ fästen för att det ska typ fästas där och så. Och sen blir det lite fint med dem där det glittrar till lite. Och då behöver jag 6 fästen här uppe, men sen behöver jag ju 1 att fästa här. Men så jag behöver 7 fästen. Och sen här det här gröna behöver jag 18 stycken gröna. Och ni kan ju ha mer eller mindre. Jag vet inte hur stor typ arm ni har, men jag har typ 18 stycken. Så, men ni behöver en sån här då att göra på. Eller en annan slags. Och då så börjar man med att ta röd. Tar du en röd och sätter. Tänk på att den här pilen alltid ska vara uppåt eller så. Så det blir lättare att ta av sen. Ta en röd, sätter där. Och en till. Och en till. Och sen så ska jag ha gul. Då tar jag gul. Där. Och där. Så nu ser det ut så här. Och sen så tar en röd och sätter där. Och sen en till där. Och en till där. Och sen tar ni en gul och sätter från den. Och så ända upp till den där. Så det ser ut så. Och sen gör ni samma sak på andra sidan. Så ser det ut så nu. Och då så ska vi ta en gul. Och gör den så det blir som 2 gummiband då. Och så sätter det från den till den och den. Så det blir som en trekant. Och sen ska ni ta en röd. Och den ska ni inte snöra så. Och sätta som en trekant där. Sen ska ni ta en röd till. Och den ska ni snöra. Och den sätter ni där. Så det ser ut så här. Ja, och sen så tar man då en grön. Och då så ska vi snurra den typ 2 varv. Eller 1 varv, så det blir som 2. Och sätta den där på. Och sen ska vi börja ta av då. Då går man ner här. Ta förbi de gröna. Och ta den gula som är typ den här. Så den gula som är längst uppe. Och så drar den dit. Och sen går in här igen. Ta nästa gula. Och den ska ju dit. Och sen den andra gula som ska dit. Så. Och sen så fortsätter ni här vid det röda. Och dra ner det hela vägen. Dit. Och sen gör ni samma här i mitten. Ta förbi det här gröna. Och ta det gula längst nere. Och så. Och här förbi det röda där. Och sen ta det röda som är längst under. Och sen här ta det röda som är längst under. Och så det. Och sen gör samma sak. Där.
Och så den dit. Och det är nu vi ska ha fästet. Och så tar du fästet och sätter det på de här två banden som är här. Så sitter det fasta. Sen kan du ta din krok och så dra av de här. Så har du början på en blomma. Så detta är typ ett av bladen. Så du ska göra fem till sådana här. Så, och istället för att snurra ett grönt här i slutet då, så sätter du på den här. Men jag visar. Gör du om det här, tar du en röd. Där. Och en röd. Där. Och en där. Och sen gul. Ni behöver inte ha de här färgerna som jag har. Så ni kan ju ha vilka färger som helst. Och så ta en gul och snurra den och sätta den här vid de tre. Sen en röd, inte snurra den och sätta där. Och sen en röd och snurra. Och sätta den där. Så ser det ut så här. Och sen här nu. Sätter vi inte på. Då tar du den här. Och så sätter du den gröna där. Och sen kan du sätta den så. Så är det, den inte i vägen. Och sen så börjar du att ta och dra av. Som du gjorde innan. Så, och så är det där. Då tar du ett fäste till. Och fäster det där. Kolla så liksom båda två gummibanden är i, för annars så blir det inte så bra, för då så går det sönder. Och då får man börja om, men bara med det bladet då. Men nu har vi på två blad. Så nu ska vi göra så här igen. Thank you.
gult och snurrar det. Alltså ett rött utan att snurra. Och ett rött som det ska snurra. Så, och så på med den här igen. Grönda och så. Så, och sen börjar du ta av igen. Och så tar du ett fäste och sätter på här. Så. Och sen kan du börja ta av. Så. Nu har vi på typ tre blad här, men det ska ju på tre till och jag tänkte typ pausa med den vi gör om. Men det är typ bara att fortsätta och göra på samma sak och så gör tre gånger till. Och sen så kan du trycka på en så ska jag visa hur man gör så det blir ett armband. Så, nu har jag gjort klart den här. Så, om ni har gjort det så ska ni ha sex här blad. Så nu ska vi göra liksom det här runt som det kan bli som ett armband. Och då så ska vi ta de gröna vi har. Och så börjar vi här. Vi ska göra som det här lätta armbandet, om ni har sett det, men man ska göra så. Då ska man bara fortsätta så, hela vägen upp. Eller, inte hela vägen upp, utan så många gummiband ni ska ha på då. Så det passar runt er arm. Så, jag skulle ha dit. Så jag har det här kvar. Och då så tar ni er blomma. Och så är jag här i ett hål. Och då så sätter ni ner blomman där. Så. Så kan ni dra den dit. Och så akta de bladen där lite. Så blev det lite lättare. Så tar ni det gummibandet som är längst underst. Och dra över. Och så gör ni så hela vägen tillbaka.
Så, och här i slutet kan ni sätta över den till en annan. Och så tar ni ert sista fäste då. Och sätter fast den där. Och så drar ni av. Så. Och så, jag har ju tre där och tre där. Så delar ni där. Så är det ju. Och då kan ni sätta den på kroken. Så. Och så tar ni fästet och trycker ner det där. Och så drar ni av. Så. Och sen kan ni ta på ett armband. Så har ni fått ett jättefint armband att ha. Hej då!